Ibland får man frågan om vi har någon form av USB-liknande modem för att koppla upp maskiner och processer. Och handen på hjärtat, USB är inget bra gränssnitt för att strömförsörja ett modem. Mitt förslag då, det är att du tar den här routern istället, en ICR-1601. Den är möjlig att strömförsörja på 5 volt. Vi har gjort en specialkabel och den här kan du göra själv. Det är en USB-kontakt i ena ändan och en barrel connector som passar direkt i routern i andra ändan. Och då har man i det här fallet en helt mobil 4G-router som är en industriell router och som har en lös spänningskälla. Eller så kopplar man den här till exempel till en USB-port på en display eller liknande och kan man då strömförsörja routern direkt ifrån den enheten.